har Destiny Rivers nät på utsidan med det. Star Infact som har en betryggande ledning allt jämt. Även om Destiny Rivers gör ett försök. Baron Max provar också ut i banan. 100 meter är kvar. De börjar närma sig ut i banan faktiskt. Baron Max kommer snabbt här ut i banan. Ett Star Infact. Här kommer Baron Max upp på utsidan. Men invändigt har vi ett Star Infact. V4-2 gick till Hans Krebas. Stort, stort grattis. Tack så jättemycket, Mats. Hör du, Daydream Rapida, en häst som gör mycket bra prestationer över långlopp. Ja, han är, jag tycker han är väldigt allround. Han har också vunnit över sprintdistan, men det är klart 2-1 eller 2-6, det är hans bästa. Det här blev väl vad du hade hoppats på? Jag menar ledning, det enda som hände som du inte hoppades på var väl Thomas Jonsson kanske? Ja, absolut, men jag kände väl att han gärna ville ha min rygg, så då gick det så. Men det gick bra, som sagt. Han fick speeda en gång till, så det kostade säkert lite, men han hade ändå mycket kraft kvar till slut. Ja, du har fortfarande fast huvud på honom. Är det något tänkt att dra i framtiden, eller? Ja, någon gång nästa år, Elitloppet kanske. Nej, jag skojar, skämt och sidor. Harper Hanovers får det bli i så fall. Ja, i så fall. Men nej, men han är väldigt mycket kvar att utveckla. Han är väldigt, ja, han är lite känslig på banan och sånt, så jag vill bara ta det och säkra för det osäkra. Men det går, när de springer så bra, så varför ska man ändra någonting? Så. Helt rätt, Hans. Stort, stort grattis. Tack så mycket. Segerreferering hemma ekipaget, Daydream Rapida och Hans Krebas. Stort, stort grattis! Resultat lopp 2. Här segrar program nummer 2 Daydream Rapida på tiden 1:15,6. På andra plats nummer 9 Kipling Face och 3 kom nummer 15 Springer om. Vi tittar till resultatet. V4-2 lunch dubbel 1. 2 Daydream Rapida. Hans Krebas betalar 2,27 på vinnarspelet. Tvillingen med 9 Kipling Face 70,60 och 3 då, som vi nämnde, 15 springer om. 15 och 6 var en bra segertid.